Då kör vi igång. Här har vi alla som ska presentera idag. Vi har en väldigt fin uppställning av dels från Business Sweden men även KPMG, Grensetjänsten Norge, Sverige och Landsnet Services. Här är då lite agendan för idag. Vi kommer att på en timme gå igenom ganska många olika faser av när man är intresserad av att sälja mot Norge eller att vara verksam i Norge. Vi har en timme till förfogande så det kommer vara väldigt mycket kopplat till de huvudregler som finns. Där vi först kommer få höra från min kollega Viktor Vilnas som kommer att presentera lite varför Norge är så attraktivt för svenska bolag. Vi kommer sen att få höra av vår kollega på exporttekniska avdelningen på Business Sweden, Helena Kostrum-Sigen, som kommer prata lite kring vad man bör tänka på när man ska exportera varor från Sverige. Vi kommer sen att lämna över ordet till Sven Granröd på KPMG, som kommer prata lite kring vad man bör tänka på vid registrering, vad man gör vid olika typer av projekt i Norge av kanske mer tillfällig karaktär och sen även vad man bör tänka på kring momsregistrering. Sen kommer vi presentera lite kort de två vanligaste lokaletableringarna man kan göra i Norge som är då via en filial eller ett dotterbolag. Sen lämnar vi över ordet till Grensetjänsten som kommer att prata lite om vad man bör tänka på när man ska arbeta i Norge. Där är man ofta registrerad sedan förut. Och sist men inte minst så kommer vi även att prata om vad för typ av krav man har när man är etablerad i Norge kopplat till olika typer av rapporteringsplikter man har i Norge. Och då är det Langset Services som kommer att diskutera detta. Och sen till slut kommer vi bara att nämna hur Business Sweden arbetar och hur vi hur dagligdags hjälper svenska bolag utomlands. Men med det så tänker jag att vi drar igång. Jag lämnar ordet till min kollega Viktor Vilnes. Mitt namn är Viktor Rob som sagt och jobbar på Oslo-kontoret för Business Sweden. Och jag tänkte starta detta webbinariet med ett kort övergripande redogöra för varför det är intressant att börja exportera eller etablera sig i Norge då. Och Norge är ju som bekant Sveriges närmsta granne, både ur geografisk synpunkt och till den speciella handelsrelationen vi har till varandra. Och detta gör då också Norge till en naturlig första marknad att ge sig in på när man väljer att expandera till nya marknader. Och Norge är likt Sverige i många aspekter, men skiljer sig också en hel del. Till exempel så är befolkningen ungefär hälften så stor. Och den största delen då bor också i södra Norge. Och ungefär 40% bor kring Osloområdet då. Och sen tjänar en norrman i snitt 53 000 NOK i månaden. Vilket är ungefär 40% mer än vad en svensk gör då. Sedan är vi också då våra viktigaste handelspartners. Norge är Sveriges viktigaste exportmarknad om man räknar både tjänster och varor. Och konkurrerar ut då länder som till exempel Tyskland och USA. Och Sverige är i sin tur också Norges största och viktigaste marknad för deras fastlandsexport. Och det vill säga allting förutom olja, gas, skepp och oljeplattformar. Tittar man även på utlandsägda bolag så finns det ungefär 2300 norska bolag i Sverige och 2600 svenska bolag i Norge, vilket gör att vi är varandras viktigaste eller största ägare av företag i varandras länder då. Men trots denna geografiska närhet med flertalet knutpunkter för transport och den goda handelsrelationen så är det inte alltid så enkelt som man föreställer sig att göra affärer. Och det finns skillnader till exempel inom lagar, regelverk, kultur och att Norge inte är en del av EU som är tre orsaker till varför det inte alltid är så lätt som man tänker sig.
Och med det sagt så tänker jag att jag lämnar över ordet till min kollega Helene Bokström Friger, som kommer berätta lite mer då om just det här, vad som gäller vid export. Men perfekt, tack så jättemycket för det. Ja, jag tänkte då på en kort tid här rusa igenom vad ni behöver tänka på vid export till Norge när det gäller klassificeringen och tull och eventuella produktkrav som finns till just Norge. Ja, precis. Någon slidar åt mig. Tack. Vad behöver man då? Ja, för att kunna vara exportör så behöver du ha ett EORI-nummer. Det behövs för att kunna göra tullrelaterade ärenden inom EU. Du behöver klassificera din vara. Du behöver en varukod på din produkt vid export. Och med hjälp av den här varukoden så finns det då möjlighet att kontrollera vad det genererar för importavgifter. Finns det produktkrav? Är det dokumentationskrav som finns? Och finns det då ett frihandelsavtal som EU har med Norge? Ja, det gör det. Och är det då möjligt att du kanske kan nyttja det om du uppfyller frihandelsavtalet som EU har med Norge? Du behöver en exportdeklaration och den gör du som exportör själv, eller så tar du hjälp av ett tullombud som ombesörjer den för din räkning. Sen så ska ju godset såklart import deklareras, och det är ju importören som är ansvarig för det och får då betala de importavgifter där som det genererar. Importören kan ju givetvis också ta hjälp av ett tullombud om så önskas. Ett EORI-nummer då, ja, det skaffar man via Tullverket, och det är då ett unikt registreringsnummer som då som sagt ska användas för all tullrelaterad verksamhet inom EU. Normalt sett så hanteras en ansökan om ett EORI-nummer inom en timme enligt Tullverkets utsago, så det är ganska så snabbt och lätt ordnat om man följer instruktionerna som finns. Varukoden då? Ja, den styr ju ganska mycket här i den internationella handeln. Den styr vad det är för tullar och andra avgifter som genereras vid import. Den styr även om det finns licenskrav på produkten. Finns det något certifieringskrav? Hur fakturan ska vara utformad? Är det kanske ett importförbud på produkten? Finns det ett frihandelsavtal? Är det möjligt och tillämpa det? Är det andra registreringar som man behöver tänka på? Allt det här styrs med hjälp av den här varukoden som man har på sin produkt. Hur ska jag göra för att klassificera min produkt då? Ja, enklast är ju att vända sig till Tullverket, och antingen så kontaktar man dem om man själv är osäker på hur min produkt skulle kunna klassificeras. Man kan ta hjälp av tulltaxan via tullverket.se för att se om man kan förstå vilken varukod min produkt mest passar in på. Och det finns ju ungefär cirka 15 000 olika varukoder, så det är ganska mycket produkter. För att hjälpa kunden lite på traven, eller förstå när jag sitter i en tilltänkt affär, jag ska göra en affär, jag har en offert på väg, så kan man använda sig av EU:s tulldatabas Access to Market för att söka på vilka tullar och andra eventuella avgifter som genereras vid importen i det aktuella landet, och vilka dokumentationskrav som föreligger vid import av min produkt. Det här är ju ett bra att kontrollera innan, som att man är förberedd så att säga, så att man vet vad som gäller vid import av min produkt till det aktuella landet. Just det, nu kan du, förlåt, den som styr här kan bara mata fram här.
ursäkta, jag glömde bort att det var den ska liksom mata fram till någon där. Så tack Nella. Klassificeringen då? Ja, jag tänkte ju då bara visa här och beskriva hur den här varukoden är uppbyggd. Och på tvåställig nivå så är det ju kapitelnivå där man har placerat in sin produkt. Sen finns det HS-nummer och det är på fyrställig siffernivå. Och det är på just HS-numren som man sätter regel i EUs olika frihandelsavtal. Sexställig siffernivå, den är internationell. Det innebär att den är likartad i alla länder. Sen börjar vi ha lite olika variationer. Inom EU så har vi lika på åttställig siffernivå. Går man sen på tioställig eller fler, det finns de som har 13-14 nummer, då är det en nationell klassificering, nationell varukod. Det innebär att varje land är ju självt, får själv bestämma hur de då i detalj vill klassificera sin produkt vid import. Det innebär att varukoden kan ju avvika lite. Man slänger sig med varukoden generellt. Så att vi har en kod när vi går ut på export, men det kan vara en annan med de sista siffrorna vid import i det aktuella landet. Det här exemplet är en öl som då är tänkt att exporteras till Norge. Så om vi tar nästa slide där. Så har jag tittat lite på om det finns möjlighet att det ger fri förmåner om man kan nyttja frihandelsavtalet som EU har med Norge. Tull vid import av ölen, den är 1,28 norska kronor per liter. Skulle det vara som så att min produkt, den här ölen nu är av EU-ursprung, att jag uppfyller de reglerna som är satt på den här produkten, då blir det 0% för företaget vid import. Det här kan ju vara bra att känna till om det är som så att min produkt är tullbelagd och jag vet att produkten är av EU-ursprung. Då är det ju förmånligt i min eventuella affär med min norska kund. Nu är det väl som så att livsmedel är ju ett av de få varorna som faktiskt är tullbelagda vid import i Norge. Många av produkterna är tullfria när man importerar till Norge. Sen har vi det här med produktkrav och märkning. Det är väl som så att bruksanvisningar ska man ju inte utgå ifrån att det fungerar att de är på svenska. Utan man behöver kontrollera att de kanske faktiskt behöver vara på norska. Sen kan det finnas vissa produkter som behöver någon typ av registrering hos en ansvarig myndighet beroende på vad det är för produkt. Sen har vi det här med CE-märkning och många krav i Norge bygger ju på EUs krav. Så att mycket känner man ju igen om man nu handlar inom EU så att säga. Ja. Sen tänkte jag bara nämna lite här gällande leveransvillkor. Det kan ju vara lite avvägt av hur långtgående ansvar du är villig eller kan ta i din tilltänkta affär. Leveransvillkoret FCA är det minsta leveransvillkoret som vi rekommenderar att man använder sig av. Det innebär att er kund hämtar hos er, men ni blir ansvariga för att en exportdeklaration blir upprättad. Tittar vi i andra ledet så är det mest långtgående leveransvillkoret, det är DDP, Delivery Duty Paid. Det innebär att ni då står ansvarig för att importdeklaration blir upprättad. Ni blir även ansvariga för den tull, eventuellt andra avgifter och framförallt den importmoms som genereras vid import i Norge. Så där behöver man se över hur man kan tänka sig, hur man vill approacha sig mot sin kund. Och då söka fram vad är det jag behöver för att faktiskt kunna hantera den importmomsen som genereras. Stort tack för det, Helena. Mycket. Då går vi över till KPMG och Sven Granlund som ska gå igenom lite när man ska tänka på när man behöver bli etablerad och i Norge och även kopplat till registreringar och moms. Ja, jag heter Sven Granlund,
kommer fra KPMG her i Oslo. Jeg har erfaring i å bistå både store og små utenlandske foretak som planlegger bygg- og anleggsaktivitet i Norge på en eller annen måte. Og så som den første sa, vi har jo ikke så mye tid, så jeg skal være rask og gå gjennom noen viktige tema, så det er greit å få litt oversikt. Jeg skal snakke litt om registrering av foretak i Norge, samt registrering på moms. I Norge er det et klart krav at enhvert foretak som ønsker å ha aktivitet i Norge, må registrere seg. Og registreringskravet det kan være avhengig av flere faktorer, inkludert organisasjonsform, forventet varighet eller omfang av virksomheten. Og vi har to aktuelle registre i Norge. Først har vi enhetsregistret. Og det kommer i spill når du trenger å registrere deg i en tilknyttet registrering. Og det betyr for eksempel når du registrerer virksomheten på moms, eller melde eller rapportere ansatte i Norge. Og for eksempel også ved vare- og tjenesteleveranser til en kunde i Norge for et tidsbegrenset prosjekt, så blir det også nødvendig å registrere seg her. Og da vil du normalt bli anerkjent som et NUF, et norsk registrert utenlandsforetak, og du får et norsk organisasjonsnummer. Så har vi foretaksregisteret. Dette registeret blir aktuelt når foretaket anses å bedrive næringsvirksomhet som strekker seg over en viss periode og omsetning i en viss størrelse. Med andre ord, hvis et utenlandsk foretak har rettet innsatsen sin mot norske kunder ved å levere varer og tjenester til kunder i Norge over mange år, så kan man bli krevd å registrere seg i foretaksregisteret. Da kan du egentlig ta neste slide. Nå forstår jeg at Business Sweden skulle ha si noe om det her senere, men jeg tar med litt her likevel. Når vi snakker om organisasjonsform nå, så handler det om hvordan et utenlandsk foretak som ønsker å etablere en tilstedeværelse i Norge, kan velge å organisere seg. Det kan innebære å opprette en NUF, eller etablering av et norsk datterselskap, rett og slett et vanlig norsk AS. Når den beslutningen tas, så er det flere faktorer man vurderer. Først og fremst er det de operative driverne. Og det betyr om du vurderer om det er spesielle krav eller sertifiseringer knyttet til det du velger. Man må også ta hensyn til hva markedet og dine potensielle kunder forventer. Noen ganger kan valg og organisasjonsform påvirke kundens oppfatning av din virksomhet i Norge. Videre bør man tenke på spesielle behov for å håndtere leveranser og oppfølgingen av kunder i etterkant. Det kan typisk inkludere behov for lokalt ettermarkedsservice, ha et verksted eller et lager. Å tilpasse organisasjonsformen til disse behovene kan være viktig for å sikre jevn drift da, fremover. Risikobildet det er også viktig å vurdere, og det innebærer å forstå konsekvensene av organisasjonsformvalget når det gjelder skatt, moms og ikke minst andre juridiske spørsmål. Det kan variere avhengig av organisasjonsformen som velges. Så litt sånn oppsummert på den sliden her. Når du vurderer hvordan du vil organisere ditt utenlandske foretak i Norge, så er det viktig å ta hensyn til disse faktorene for å ta den beslutningen som rett og slett passer best. Og den registreringen den gir deg en offisiell status og gjør det lettere å drive virksomheten i samsvar med norske lover og regler. Egentlig. Du kan ta en slide til. Registrering for moms. Når det gjelder momsregistrering, så er det viktig å være oppmerksom på at denne plikten inntrer når omsetningen, forutsatt at den er avgiftspliktig, overstiger 50 000 norske kroner i løpet av en 12-månedersperiode. Registreringsprosessen den involverer en innsending av en registreringsmelding sammen med den dokumentasjonen for omsetningen, altså fakturer da. Og et litt eksempel, si du har sendt faktura for totalt 40 000 kroner, du har ikke inkludert moms på salgene fordi du ikke er registrert i momsregisteret, og nå etter å ha fullført et nytt oppdrag på 15 000, så må du takle det på følgende måte. Du sender ut en faktura uten moms på de 15 000, og samtidig informerer om at det vil komme en tilleggsfaktura for momsen. Altså du skal rett og slett etterfakturere momsen alene. Så søker du om å registrere deg i momsregisteret ved å fylle ut nødvendig registreringsblankett som man finner på online. Etter å ha sendt søknaden så vil du forhåpentligvis motta en bekreftelse på at foretaket nå er registrert i momsregisteret.
Og her kan det være, for å bli registrert, så kan det være man kan bli registrert samme dag, eller det kan ta flere uker. Så når registreringen er godkjent, så kan du sende ut faktura for moms på oppdraget som førte at du nådde beløpsgrensa. Og når du selvfølgelig når du er momsregistrert, så må du jo da ha moms på fremtidige fakturaer og salg. Og det er verdt å merke seg at et svensk foretak har mulighet til å registrere seg for moms direkte. Men ofte, og av praktiske årsaker, så velger mange bolag å gjøre dette via en representant eller en momsombud. Og det er rett og slett fordi at det forenkler prosessen og sikrer at lovpålagte krav med mer blir fulgt. Da kan du hoppe videre. Så går det an å forhåndsregistrere seg for moms. Og noen foretak har muligheten til å bli forhåndsregistrert i momsregisteret under visse betingelser. Og det kan gjøres på to måter. Nummer en, hvis foretaket har gjort anskaffelser innkjøp for minst 250 000 norske kroner, som er vesentlig for senere momspliktig omsetning, så kan forhåndsregistrering vurderes. Og da er det viktig å merke seg at forhåndsregistrering her er ikke tillatt hvis det forventes å ta mer enn fire måneder fra søknadstidspunktet til registreringsrenten på 50 000 nås. Så med andre ord, det kan ikke gå mer enn 4 måneder etter søknadstidspunkt før det forventes momspliktig omsetning. Nummer to, hvis den momspliktige omsetningen forventes å overskride beløpsgrensen på 50 000 kroner innen 3 uker etter registreringstidspunkt, så kan foretaket også vurdere en forhåndsregistrering. Og når den er fullført, så vil foretaket offisielt være registrert for moms, og vi har de rettighetene og pliktene som det medfører. Og til slutt på den sliden her, på begge de eksemplene som er nevnt, så er det viktig å være klar over at dersom man ikke får omsetning i Norge som planlagt, så vil det være en risiko for at eventuell fradragsført moms, altså moms du har fått tilbake, kan på et senere tidspunkt måtte tilbakebetales. Så det er greit å ha det i bakhodet. Da kan du ta neste slide. Forhåndsregistrering for moms og HMS-kort. Og den sliden her er kanskje den viktigste som jeg har med. Den er svært viktig, for det er mange foretak som brenner seg her. Når utenlandske foretak skal levere varer og tjenester i Norge, spesielt innenfor sektorer som bygg- og anleggsbransjen, så er det viktig å merke seg at de kan være pålagt å skaffe HMS-kort for sine ansatte. Og det er også vanligvis en forventning fra byggeren, som normalt krever at arbeidstakerne har HMS-kort allerede fra første dag i prosjektet. Og HMS det står altså for helse, miljø og sikkerhet. Det er smart å ha kontroll på sitt eget foretak og også eventuelle underleverandører man benytter seg av. Og her har vi dessverre mange, mange eksempler. Vi kan ta et eksempel. Et svensk foretak har fått et byggeprosjekt i Norge. De første 20% av leveransen skal utføres on-site i Norge av ansatte fra deres polske underleverandør. De resterende 80% skal leveres ansatte fra det svenske foretaket on-site. Og her er det sånn at både de svenske og polske ansatte, de skal ha HMS-kort. Og da kan man jo egentlig tenke seg da, hva som skjer, det som ansatte fra underleverandøren ikke har på plass HMS-kort, og hele leveransen forsinkes. På en annen måte, altså dersom HMS-kort ikke er på plass, så kan rett og slett en ansatte bli avvist og ikke komme inn en gang på anleggsområdet. Og det kan jo naturligvis ha konsekvenser for hva som leveres. For å skaffe HMS-kort på ansatte, så må betingelsene som er listet på den sliden her oppfylles. Og denne sliden skal vel deles etter seminaret, så jeg går ikke gjennom de nå, siden vi har smått om tid. Men uansett, når alle de kravene er oppfylt, så kan en søknad om HMS-kort sendes inn. Og den søknadsprosessen tar alene minst 10 dager. Så hvis det er nødvendig for ansatte på en byggeplass å ha HMS-kort når de begynner å jobbe,
så anbefaler vi ofte at registreringsprosesser, forberedelser starter minst 2 måneder før arbeidet skal begynne i Norge. Siden søknad om HMS-kort, det krever også registrering i andre registre. Så det er veldig, og jeg bare understreker den sliden her, fordi det er veldig mange i bygg- og anleggsbransjen som brenner seg på akkurat dette her. Da. Og da stopper jo alt opp. Du kan ta neste slide. Momsrapportering, det skjer hver andre måned, som er 6 terminer i året. Rapporteringsfrist, det er 1 måned 10 dager etter hver terminavslutning. Så for eksempel januar-februar er fristen 10. april. Og i momsmeldingen så må følgende elementer rapporteres, og det er momspliktig omsetning eller momsgrunnlaget, samt den tilhørende beregnet momsen, omsetning som eventuelt er unntatt fra moms, og inngående moms som du har trukket som fradrag. For å sende inn momsrapporten så må du bruke Altinn, og det er en portal som man logger inn og får levert momsrapporten. Netto betalbar moms må betales til skatteoppkreveren innen rapporteringsfristen, og hvis det er netto moms til gode, så vil den normalt bli tilbakebetalt til virksomheten innen 3 uker. Det går ofte også fortere etter at rapporteringen er gjennomført. Det er viktig å sikre at momsrapporteringen og betalingen skjer innen fastsatte frister for å unngå eventuelle forsinkelser og komplikasjoner. Og her har vi jo i Norge typ, det kommer fort tvangsmult, dagbøter på 60 euro dagen dersom man er forsinket og leverer det. Så det er greit å ha sånn litt i mente. Så det var fort og gærlig oppstart etablering i Norge fra meg. Stort takk for det, Sven. Jeg tror det er veldig matnyttigt for de svenske företagen som lyssnar nu. Och som sagt, det här kommer ju sen att skickas ut till er som lyssnar i efterhand. Så då kan man sätta sig in i det här och ta kontakt med våra talare efter webbinariet som man önskar. Vi har börjat och nämnt det. Ofta när man tänker sig lokaletableringar i Norge så är det främst 2 olika typer av lokala etableringar som man diskuterar. Det är då antingen då vad man kallar ett aktiesällskap eller ett norskt utlandsföretag, NUF. Aktiesällskapet är en egen legal enhet, medan ett NUF, eller som man brukar kalla det, en filial, är en del av det svenska moderbolaget. Så det är de 2 stora skillnaderna. Och som vi brukar säga på Business Sweden, när man väger vilket typ av alternativ som är aktuellt för just ert bolag, så är det såklart det som Sven är inne på. Det får ju många olika typer av konsekvenser, vilken typ av organisationsform man väljer när man väljer att etablera sig i Norge. Men en huvudregel som man kan ta med sig är att tänka på hur man tänker kring risken kopplat till den norska verksamheten. I en filial, när man startar ett NUF i Norge, så är risken och eventuella resultat påverkar moderbolaget i Sverige. Medan när man startar ett AS så är risken skild från det svenska moderbolaget. Det är ju då en stor skillnad med de här 2 olika typerna av organisationsformer. Sen om man går in lite på vad för typ av krav som ställs när man ska etablera ett AS mot ett NUF, så är det generellt så det är mera krav att starta ett AS i Norge. Man behöver ett aktiekapital på minst 30 000. Man behöver ett norskt bankkonto. Man behöver en norsk fysisk adress. Det är någonting som man inte kräver när man startar en filial i Norge. Men man kan välja att av olika orsaker exempelvis sätta upp en norsk adress i ett NUF ändå.
Och oavsett vilken typ av organisationsform man väljer så måste man ha ansvariga personer inom respektive bolag. Och om man inte har jobbat i Norge sedan tidigare så måste man söka om någonting som heter D-nummer, som ett tillfälligt personligt personnummer. Och med ett sådant D-nummer får man även möjlighet till att kommunicera med norska offentliga myndigheter elektroniskt, vilket är underlättat stort för svenska bolag. Men ja, så det här är kort om organisationsformerna. Nu tänkte jag lämna över ordet till Mikael på Agenttjänsten Norge Sverige, som ska prata lite mer om vad man behöver tänka på när man väl ska verka i Norge. Ja, tack. Intressanta inlägg hittills. Jag ska försöka följa efter det då. Grensetjänsten, jag vet inte hur många som har talat om det tidigare. Det är ett, jag nämner det kort, ett myndighetssamarbete mellan Norge och Sverige främst då. Där vi sitter i ett kontor mitt på gränsen mellan Norge och Sverige i Morokulien. Och samordnar ett samarbete mellan exempelvis Försäkringskassan, NAV, Skatteverket, Skatteetaten, Tull och Toll och så vidare. Vi driver förenklingsgrupper för att driva problem till att försvinna från företags och individers vardag, så att det ska bli lättare att röra sig över gränsen mellan Sverige och Norge. Information är våra stora område. Robin, om du kollar nästa slide där. Så vill vi ju givetvis göra att så många som möjligt gör rätt från början. Både vid företagande, jobb eller om man lever med sin familj på två sidor av gränsen. Så man slipper hamna i klistret. I gränshinder, som vi säger i vår värld. Som det är lite jobbigt att ta sig ur då. Så informerar vi rätt från början så ska så få som möjligt hamna i problem. Det är vår stora uppgift från vår huvudägare, Nordiska ministerrådet då. Det finns den här informationstjänsten mellan Sverige och Danmark också. Och mellan Norge, Finland och Sverige uppe i Nord. Plus Info Norden som täcker hela Norden. Den här portalen grensetjänsten.com vill jag bara slå ett slag för innan jag går vidare. Här har vi vägledningar för vanligt förekommande situationer både för jobbsökande eller arbetstagare och företag. Så man kan börja titta på, så man får lite grundläggande kunskap om vad man behöver sätta sig in i. Så man vet kanske om man behöver anlita någon på KPMG och göra detta åt en, eller om man vill göra ett försök själv. Omfattningen ser man i våra guider. En del vill ha allting serverat på silverfat och anlita direkt någon som löser allt detta åt en. En del småföretagare vill göra allting själv såklart. Det är alltid förenat med en liten kostnad, misstänker jag. Vi kan kolla nästa slide. Jag försöker gasa på här så tiden går så fort när man har roligt. En av de här guiderna man kan hitta på Grensetjänstens hemsida, en väldigt använd guide om kom igång med uppdrag i Norge. Det handlar mycket om det som KPMG pratade om också alldeles nyss, och även Business Sweden då. Men här kan man bilda sin uppfattning om vad man står inför när man ska göra ett uppdrag med svenskt företag. Och den här sliden här, den handlar mycket om att ha ett svenskt företag, registrera ett NUF i Norge då, som man driver ifrån Sverige. Man har svenskanställd personal som man ska skicka över till ett annat land. Och vad behöver jag som arbetsgivare tänka på för att det här ska bli bekvämt för min personal? Från båda håll finns det registreringskrav. Vi har nämnt det norska sidans registrering av NUF, momsregistrering, enhetsregister, företagsregister och så vidare. När man skickar personal inom Norden så måste man
skaffa sig ett intyg från Skatteverket som talar om man är skattepliktig i Sverige om man ska åka över till Norge. Eller om man har tänkt att vara uthyrd till någon annans verksamhet så ska man ha ett annat intyg som talar om att man ska skatta i Norge och inte i Sverige. Det fixar Skatteverket. Sen så är det våra socialförsäkringsmyndigheter som är viktiga. Försäkringskassan och NAV. Är man svenskanställd, svenskboende så måste Försäkringskassan involveras innan man skickar en person över till Norge på arbete. Då. För arbetar man i mer än ett land inom EU-EES så ska man ha ett A1-intyg från Försäkringskassan. I Norge är det viktigt att den som ger ett svenskt företag ett uppdrag den rapporterar in det här uppdraget till uppdrags- och arbetsförhållsregistret. Det gäller som sagt i det här fallet när det är nu förregistrerat aktiesällskap eller en enskild firma som har enkel personföretag i Norge också. Så att uppdraget finns rapporterat. Och det gäller även alla underleverantörer. Vi hörde ju ett exempel om både svenska och polska företag som hänger med på ett uppdrag. Hela kedjan av uppdragstagare ska finnas registrerad. Det rapporterar sedan varje arbetsgivare in sin personal. Och har man inte D-nummer sedan förut så skapas det via skatteetatens system där. Så man sedan ska åka och identifiera på skattekontor genom en ID-kontroll. Det är också en anledning till att det kan väl ta upp till 2 månader som vi hörde med, innan första uppdraget innan allting är på plats. Det går att gasa på det, säger jag, för det går att göra mycket saker parallellt. Men det är mycket att tänka på. HMS-korten, det är också nämnts sen tidigare. Man måste finnas inrapporterad på OAR-registret för att det överhuvudtaget ska gå att beställa de här HMS-korten och ID-kontrollen ska vara gjord och så vidare. Sen så är det vissa branscher inom bygg och anlägg som särskilt då, som kräver att man kollar att man har en behörighet att vara på de här arbetsplatserna. Utföra eluppdrag till exempel, starkström och sådana saker så att man har rätt licens. Det är förberedelser både i hemlandet och i utförande landet så man har lite att pyssla med. Vi kan ta nästa slide där. När man driver verksamheten i Norge så är det kort och gott för norska lagar och regler. Se till så att du har koll på detta innan du skickar över personal och tar uppdrag i Norge. Till exempel en sån här som att man varje månad ska lämna in en avmälning. Man kan göra det manuellt via allting som har nämnts tidigare. Efter utfört arbete. Det gäller även personal då, som inte är skattepliktig i Norge. Utan alla ska tas upp där om man finns på ett arbetsförhåll då, som kan vara att man är anställd i AS eller att man är rapporterad i uppdrags- och arbetsförhållsregistret via ett utländskt företag. Alla ska nämnas den 50 månaden efter utfört arbete. Och gör man inte detta och det finns ett glapp där att man finns inrapporterad i OAR men avmälningen har inte kommit in. Då kan det bli krav och avgifter. Det ska man passa sig för. Hellre skicka in något än att inte skicka in något. Momsen nämner ingenting om. Jag kan bara som hastigast nämna något som är intresserad av e-handel. Till konsumenter i Norge så finns det ju även en light-version som heter VAT on e-commerce. VOEC. En momsregistrering som inte kräver registrering i enhetsregistret utan att man får möjlighet att rapportera moms från svenskt håll. Men då ska man inte ha någon verksamhet i Norge i övrigt utan man bedriver till exempel en svensk e-handel där kunden i Norge ses på som importör. Då. Men man hjälper den med importmomsen via det här VOEX-systemet så kunden slipper hantera det själv. Och där händer det mycket runt årsskiftet. Nu, för tidigare har mycket paket gått under radarn under en 350 kronors gräns som har funnits i Norge och den ska helt väck. Så nu ska allting vara rapporterat annars blir digitalt i VOEX-system eller så att det kommer in i VOEX-rapporteringen och annars så finns det eller stor chans eller det är nästan säkert att kunden får betala moms en gång till plus administrationskostnader och sådana saker. Men det var inte det vi skulle prata om, men det var en parentes om VOEX. Vi kommer att få höra mer om bokföring efter detta, men
så att när man registrerar ett NUF så förutsätts man driva det som en norsk verksamhet. Och man ska följa bokföring, en norsk bokföringslag på det man har omsatt och i Norge och bokför kopplat till det norska NUF:et. Från och med i år, räkenskapsår 2023 och deklaration 31 maj 2024. Så är det också krav på att man ska lämna digital rapportering av regnskap och skattemelding. Vilket gör att ja, det här gäller då skattskyldiga NUF i Norge. Driver man verksamheten som icke-skattskyldig först, alltså man inte har någon fast driftställe i Norge som det heter. Men att man går över en viss tid, får fast drift eller att man blir skattepliktig. Då kommer man behöva kanske göra om den här bokföringen som man har hållit i Sverige så att det kommer in i norskt system så att den kan levereras digitalt. Värt att tänka på nu när man ska in i Norge att man har bokföringen redo ifall det behöver digitalrapporteras till norska myndigheter. Du får gasa på mig Robin om jag har gått över tid. Det går jättebra. Jag har skrivit att söka eventuella fritag. Det här nu som sagt förväntas lämna både in levering av regnskap till regnskapsregistret hos Brunnesund och lämna skattemelding till skattetaten. Men båda går att söka fritag från då. Och det är om man inte har blivit någon skattskyldig verksamhet i Norge under det föregående året då. Så kan man ju söka det och det är bättre att söka tidigt så det inte går så långt som att man bara ignorerar att lämna de här grejerna. För då blir det lite krav man får på sig istället. Sen ska jag prata om en slide här som är Grensetjänsten kärt. Grensetjänsten verksamhet, den nästa slide. Kommer ursprungligen ur Arbetsförmedlingens och NAVs verksamheter. Man har växt ut och blivit mycket mer än så. Men det handlar mycket om att vara anställd i ett land och bo i ett annat. Och vilka svårigheter det kan få för individen då, om man inte gör rätt från början. Och allt detta hamnar ju på arbetsgivaren också. Man vill vara säker på att man inte sätter sin personal i klistret om man skickar dem på ett jobb på andra sidan gränsen. Har man gjort rätt från början? Har vi betalt skatten i rätt land? Så att det inte hamnar på individen att behöva ligga ute med kanske ett helt års felaktig deklaration i väntan på att man får tillbaka skatten från Norge och betalar den i Sverige. Och sådana saker. Här kan Grensetjänsten vara behjälpliga och hjälpa företag och styra upp detta från början. Så man tittar på vilket lands socialförsäkring ska man tillhöra. Var ska man skatta när man jobbar, ser det så. Då. Och det kan ju vara några som är skattepliktiga i arbetslandet av de som åker. Och några som fortsätter att skatta i hemlandet. Det finns en 183 dagars regel som många inom byggbranschen använder. Man åker på tillfälliga jobb i Norge. Detta kan man göra per individ 183 dagar på 12 månader. Då. Det är inte ett kalenderår utan det är 12 månader om man tittar bakåt. Så går det här över 183 och det blir 184, då ställs allting om. Så att man behöver skatta på alla de 184 dagarna. Så det som man har lagt i Sverige av skatt det flyttas till Norge. Och såna här saker är bra att tänka på innan man börjar jobba då, så man vet att ska man skatta i Sverige när man jobbar i Norge så är det 183 dagar som är taket, annars så man lägger upp det på annat sätt. Får man problem med såna här saker så kan man ju höra av sig till Grensetjänsten så kan vi kontakta våra kontakter i NAV och Försäkringskassan, Skattetaten, Skatteverket och hjälpa er. Sen vill jag bara slå ett slag för Altins sida start och driv bedrift här innan jag avslutar. För det är så att man driver ett aktiesällskap eller att man har etablerat ett NUF permanent i Norge med kontoret etc. där man anställer folk. Då ska man följa alla möjliga regler för att vara arbetsgivare i Norge. Och det har alltid en jättebra guide för. Det går även att räkna på vad kostar en anställd och sådana här saker. Så det rekommenderar jag att ta en kik om man tänker anställa i Norge.
Det är vanligt nu i dagarna att man använder folk på hemmakontor. Man kanske har en svensk verksamhet, men man vill ha en specialist som sitter hemma i Norge och jobbar för den svenska verksamheten, typiskt hemmakontor. Men då är den norsk boende, den är socialförsäkrad i Norge och skattar i Norge och ska följa alla norska regler för sin anställning. Så då är det det svenska företaget som får sätta sig in i norska regler av arbetsgivare för att man har en person på hemmakontor från Norge till Sverige. Och motsvarande finns åt andra hållet såklart. Så mycket mer så ska jag inte säga. Vill ni prata mer med mig eller andra på gränsetjänsten så får ni ringa och skriva precis när ni vill. Såklart. Tack för mig. Perfekt. Stort tack, Mikael. Ja, så man kan säga gör hemläxan innan ni så att säga åker över gränsen för att ja, håll koll på reglerna så att säga. Det är ganska mycket att tänka på när man önskar att ja, etablera sig eller expandera. Ja, precis. Det tjänar man på. Yes. Stort tack, Mikael. Då är det dags för Langset Services att presentera lite vad man behöver tänka på nu när man har... Om vi tänker oss att vi har gått resan nu från att registrerat sig, man har etablerat sig i Norge, man börjar jobba i Norge och betala in moms och liknande. Så finns ju även olika typer av rapporteringskrav. Jag tänker att vi kan diskutera lite här med Langset. Ja, vi är Grete och Lilian Ola från Langset Services. En del av detta här har vi ju fått höra igenom dere, men altså når det gjelder regnskapsplikt og skatteplikt, så gjelder det at utgangspunktet er at alle selskaper som driver i Norge har regnskapsplikt og bokføringsplikt, plikt til å sende skattemelding, altså det som tilhører ligning, med diverse skjemaer. Og at regnskapsføringen må gjøres i et regnskapssystem som er lukket, altså man ikke kan gå inn og endre på sidere, sånn at i de fleste tilfeller så er ikke Excel bra nok. Man har eget regnskapssystem som er bygget da for saftkoder. Og det kan kanskje dere hjelpe meg litt med hva disse saftkodene er. Saftkoden er et standardformat for rapportering av elektroniske regnskapsdata til skatteetaten. Og det kreves av alle regnskapssystem, alle norske regnskapssystem, at de håndterer og støtter eksport av det formatet. Sånn at for eksempel hvis det noen til Sverige som ønsker å bokføre i sitt eget system, så må de da bygge om til at det kan takle SAF-format. SAF står for Standard Audit File Text Financial. Er det sånn da at konto og faste kantonummer, de er koblet til, ja. De har en egen saftkode, ja. Sånn at det er standardiserte kontoer som må brukes, og de har da standardiserte saftkoder. Ja. Og det fungerer med alle norske regnskapssystemer har dette. Det du trenger det til er jo spesielt hvis du får et bokettersyn eller en kontroll fra skatteetaten, så forventer jo de å få inn et saftregnskap. Ja. Når det gjelder skattemelding, som da også alle virksomheter som driver i Norge er pliktig til å sende inn, så er da fristen til å sende inn det 31. mai i det påfølgende år. Og årsregnskap, hvor man da på en måte tar ut regnskapet og påfører noter og alt gjennom til de kravene som er da 7 måneder etter regnskapsåret slutt, altså ut juli. Det er kravene på når disse skal innsendes. Hvilke selskaper må ha revisor? Altså, hvis man har driftsinntekter over 7 millioner, så må man ha revisor. Altså norske kroner. Man må også ha revisor hvis man har balanse over 27 millioner, altså eiendeler og sum gjeld og egenkapital over 27 millioner. Og man må også ha revisor dersom man har mer enn 10 ansatte. Og så er det ett av disse kriteriene er nok. Og dette gjelder også både NUF og AS.
Og så synes jeg egentlig det viktig å si, sånn som man aldri ser, at tidligere sa her, at det går an å søke unntak for dette her, for de generelle reglene for regnskapsplikt og skattebetaling, for skatteberegning, unntak for å sende inn regnskap og skattepapirer, for de som er små eller som ikke da holder til i Norge og så videre, men dette må sjekkes i hvert enkelt tilfelle, og i utgangspunktet så må man levere både årsregnskap og skattemelding. Det er liksom utgangspunktet, så får man søke til skatteetaten og søke til enhetsregisteret i Brønnøysund eventuelt, hvis man vil komme utenom det og se om man kanskje kan unngå å sende inn dette. Jeg vet ikke om det var noe mer greit, eller? Super! Ja. Nei, det var... Ja, det var jo superbra. Da har vi fått mer kunnskap kring hva for type av krav som gjelder når man vel er etablerer og gjør affærer i Norge. Stort takk for det langsett. Jeg tenker at timmen går fort när man har roligt, som någon annan nämnde. Jag tänker att de sista minuterna här tänker jag viga åt att berätta lite mer vilka Business Sweden är och vad vi jobbar med dagligdags. För er som kanske inte är så insatta i det. Vi är som sagt en halvstatlig organisation som syftar till att främja svensk export, hjälpa svenska företag att expandera utomlands men även finna investeringar in till Sverige. Vi är ungefär runt 500 stycken personer spridda över hela världen, täcker över 40 stycken marknader och har funnits i över 50 år. De här fyra boxarna till höger här är olika typer av tjänster som vi hjälper svenska företag med. Det kan vara allt ifrån att expandera på en marknad, öka försäljning. I och med att vi då är en halvstatlig myndighet eller halvstatlig organisation så har vi även möjlighet att komma i kontakt med officiella delar av andra myndigheter och organisationer och runt om på jorden. Så då är det även business to government vi sysslar med. Och det som vi har pratat om idag mest är ju mer hur man praktiskt kommer igång med en etablering eller en expansion i Norge. Och då är då den fjärde boxen längst ner till höger. Vi erbjuder även möjlighet att ifall så att man behöver en adresstjänst i Norge så har vi den tjänsten. Vi hjälper även till med då, det praktiska kring en lokal etablering av ett NUF eller ett AS. Så man önskar stöd med det. Men oftast så hjälper vi bolag i enskilda projekt, vare sig det handlar om att hitta nya partners eller att öka försäljningen på olika typer av marknader. I Sweden har ju även ett specifikt syfte att hjälpa små och medelstora företag. Och för dem så har vi en del tjänster som antingen är subventionerade eller helt kostnadsfria. Så jag tänker att det kan vara bra att nämna dem här också i det här forumet. Vi har något som kallas för exportcoachning. Där man får hjälp av en av våra medarbetare som sitter i Sverige. Som antingen är specifikt inriktad på en region eller ett visst område. En industri kan vara. Om man behöver ett kostnadsfritt bollplank på kanske hur man ska ta sig an en expansion på bästa sätt, vilka typer av marknader som skulle kunna vara aktuella för just ditt företag, så finns det en sån typ tjänst som heter exportkursen och den är såklart helt kostnadsfri. Sen har vi även möjlighet att
undersöka några väl definierade frågor inom vad vi kallar för en exportvalidering. Ifall det är så att man exempelvis är intresserad av Norge men behöver ta reda på, ja, vi säger 2-3 väldefinierade frågor för att se huruvida Norge kanske är det, faktiskt den marknaden som man önskar att starta sin expansion till, så kan vi även 100% subventionerat då undersöka de frågorna. Sen då har vi även något som vi kallar för exportprojekt. Det är ett större projekt som man tillsammans med företaget tänker på. Där man, det beror på lite var, hur man, vilken typ av stöd man önskar. Men det kan vara allt ifrån att inhämta information på marknaden om hur... ja, norska så att säga marknaden är utformad. Kanske man kan få hjälp till att hitta nya partners, hitta nya kunder. Och sådana här projekt löper då över ett par veckor, och där finns det även möjlighet då om man är ett så kallat SME-bolag att få upp till 50% subvention på projektkostnaden. Sen har vi även olika typer av delegationer och sådana aktiviteter. Där finns det även möjlighet att ifall så att man gör en delegation inom ett visst segment som ni verkar inom, så finns det även möjlighet att delta på sådana till en 50% subvention. Och sen där vi började den här ja, presentationen egentligen med vår exporttekniska avdelning, så finns ju de även att svara på olika typer av frågor som ni har kopplat till exporten, vad man behöver tänka på i allt ifrån, ja, hur man ska klassificera en vara, vad man ska tänka på kring tull, produktkrav, och detta gör de även utan kostnad så att säga för svenska bolag. Detta var i kort det Business Sweden stöttar med för svenska bolag, och detta var vi som presenterade information idag. Ni får gärna nå ut till någon av oss ifall ni har frågor specifikt kopplat till er situation. Det här är då huvudregler inom en väldigt stort spann områden som vi har diskuterat idag. Så att ifall man har specifika frågor kopplat till just er situation, så är ni hjärtligt välkomna att ta kontakt med oss, så försöker vi hjälpa er så gott vi kan. Stort tack för att ni har lyssnat idag, och ni får ha en fortsatt fin vecka.